Hugo Bengtsson som föddes 1891 kom från Unghult, son till Aron och Anna Christiansson. Hugo kom att dokumentera bygden, han cyklade runt och fotograferade. Hans fotounderlag skänktes senare av döttrarna Evi och Kerstin till hembygdsföreningen och finns nu förvarade på Varbergs museum. Hugo var också aktiv inom föreningslivet. Hustrun Anna kom från Kroksered och de fick fyra barn, en son och tre döttrar. Sonen Ivan kom senare att ta över hemmet. Rut bodde och arbetade i Gislaved. Ev gifte sig och flyttade till Söndrum och Kerstin flyttade till Okama.